Ja, då säger välkomna till den här presskonferensen efter matchen Djurgården-Timrå. En match som gästerna vinner med 5-2. Vi gör som så att vi börjar med gästernas tränare, Anders Karlsson. Jag gissar att du är belåten med hur ni tog er an den här matchen. Mm, jo, men det är vi absolut. Känslan är väl att vi har hela tiden försökt få ihop försvarsspelet med anfallsspelet och har väl haft lite fusk på den biten, och jag tycker att två senaste matcherna, vinsterna Brynäs-Djurgården, har gett oss bra kvitton. Sen tycker jag att Jakob Johansson i målet, fantastiskt stabil matchen igenom. Kanske första målet, men han gör en riktigt bra match. Tim Eriksson på backen visar mycket rutin. Tim börjar släppa lös lite, visar vilken smart spelare han är. Erik Andersson gör sin bästa match som center idag, så att det är många bra kvitton vi fick idag. Ja, då lämnar vi över ordet till Djurgårdens tränare Mikael Aro. Jag gissar att du är besviken efter dagens match. Ja, vi kom ut ändå helt okej och tycker vi spelar första delen ganska bra. Skapar en hel del lägen och faktiskt några riktigt heta där efter 2-1 också. Men sen faller allt ihop och vi sätter ingen stolthet i att spela försvarsspel. Det blir alldeles för enkla målchanser. Tycker inte vi tar det ansvar vi behöver göra, och den situation vi är så måste vi förstå att vi måste ta ett större ansvar än vad vi gör idag. Så absolut ingen match vi är nöjd med överhuvudtaget och behöver komma upp betydligt mycket bättre än vad vi gör. Och hade jag haft svar på hur vi skulle gjort det idag så hade jag gärna sagt det innan match. Men ingen höjdare. Tack för det. Då ser vi om det finns några frågor från presskåren. En mikrofon finns här. Tack. Börjar med Anders här. Jakob Johansson, är det hans bästa match som kan honom lite bättre? Nej, jag tycker nog Mattias att det är hans bästa match. För i första perioden så räddade han oss några gånger när vi blir frånåkta. De får 2-1 och de 3-1 där, och det kliver han fram. Så att, nej, det är hans bästa match, skulle jag säga. Ja, även vid 2-4 hade Djurgården ett friläge och sen straffslaget. Och så. Ja, så. Absolut. Vad betyder det att få tillbaka Didrik Strömberg? Jättemycket. Didrik är ju en ledare både på träning och i omklädningsrummet. Och alla ser väl hur han är ute på matcherna. Det är en krigare, han är stark i det fysiska. Och sätter en väldigt stolthet i att just göra det jobbet byte efter byte. Och det är precis den profil vi har behövt. Då vänder jag mig till Mikael här. Stolthet i försvarsarbete, sa du att det fanns inte. Hur kan det komma sig? Det är ju kanske det första man börjar med. Ja, det är som jag säger. Hade jag haft svaret så hade jag tagit det på en gång. Men jag tycker vi har jobbat på det och vi är många gånger i position, men vi vill inte jobba klart. Och det är upp till oss att fixa till det, och det är mitt och Falkens ansvar. Marcus klev av tidigt där. Hur är det med honom? Ja, jag har inte hunnit prata om det, utan nu det var fullt fokus på dem som spelar matchen klart. Liksom. Sen får vi titta på det efteråt. Mm. Du vet inte vad det var som gjorde att han klev av, eller? Alltså, nej, någon alltså, händelse, han klev av och sen jag måste fokusera på de sex andra som är kvar. Mm. Hur gick snacket då efter första perioden när ni hade... Ni släppte in 3 mål på mindre än 2 minuter där. Ja, självklart så måste vi utvärdera vad som händer. Men vi kan ju samtidigt inte lägga oss ner och dö efter en period heller för att vi släpper in målen. Så nu måste vi ändå som resa oss efter de 40 minuter som är kvar och försöka hitta vägar tillbaks. Så ja, det var väl försöka pusha på ändå, fast det var liksom en tuff situation. Ni fick tillbaka då en rad spelare och nummer 72, William, vad tycker du om hans comeback? Nej, man gör det bra, bidrar mycket i offensiven, vill mycket, ser man. Kommer bli viktigt för oss i längden, så absolut en injektion. Nu när man ser till hela hösten här, vad tycker du, vad är ni nöjda med Paul Carey och Peter Holland? Vad ska vara toppspelare?
Det känns som att fokus har blivit mycket på våra transatlantiska spelare. De försöker varje dag att göra bra saker ute på isen, så att det känns som att alla gör sitt bästa och försöker, och vi kommer att få jobba ännu mer för att få ut max av alla spelare. Så right. Tack. Ytterligare någon fråga? Då tar vi och tackar, gratulerar.